Ryssland är världsmästare i ishockey som rysk nation för femte gången tillsammans med Sovjetunionen för 27:e gången senast var 2012. Vi gratulerar världens bästa ishockeynation Ryssland. Insats möts utav den ryska totala glädjen. Ja. Men det är ju det som är det stora också med att vinna, det är ju att man vet hur bittert det är att förlora. Så att vi unnar ryssarna all den här glädjen tycker jag, och speciellt på halvt om halvt hemmaplan och inför en rysk publik så är det naturligtvis stort för dem, och en revansch som du sa för OS.